Varsågod och sitt. Den sista boken i Bibeln, den heter ju Uppenbarelseboken, och det är ju den boken som är näst enklast att hitta när man ska slå. Den enklaste är ju Första Mosebok, och sen är den näst enklaste, det är ju Uppenbarelseboken. Och det är en bok som är ganska svår att förstå. Alltså den kan väcka lite mardrömmar om man läser den när man är alldeles för liten. Den har gett upphov till lite så här science fiction-filmer. Den kan vara lite svårtydd. Men det som händer i den här boken, det är att Johannes sitter på ön Patmos, fången, och han är en gammal man. Och så ser han i en syn Gud visa sig i himlen för Johannes. Och så tittar han rakt upp i himlen. Och så ser han Gud på sin tron. En stor tron, och så är det Guds tron, står det i Uppenbarelseboken kapitel 5. Och så ser han att runt, förutom den tronen, så finns det runt den tronen 24 andra troner. Och på de här 24 tronerna så sitter det äldste i vita kläder och med en guldkrans på huvudet. Och förutom Gud på sin tron, 24 äldste på sina troner, så finns det 4 varelser med ögon fram och ögon bak. Så står det att de här 4 varelserna, dag och natt, så lovsjunger de Gud. Dag och natt så ropar de: helig, helig är du, Herren den allsmäktige. Du som var, du som är och du som kommer. Och sen när Johannes ser detta, han ser Gud på tronen, de 24 äldste, 4 varelser med ögon i nacken och framåt, sången som ljuder, och så plötsligt så kommer en bokrulle. Och då börjar det gråtas i himlen. Lovsången avslutas och så börjar det gråtas, för alla inser att ingen är värdig att öppna den här bokrullen. Men så hör Johannes en röst: gråt inte längre, se, där är lejonet av Juda. Han är värdig att öppna denna rulle. Och sen i versen efter så säger Johannes: och se, när jag hade sett lejonet av Juda, då såg jag ett lamm. Ett lamm som såg ut att ha blivit slaktat. Vad händer i den här berättelsen? Ja, men det som händer är att Johannes ser Gud på en tron. 24 äldste runt omkring. 4 varelser med ögon i nacken och ögon fram till. Och sen så ser han i exakt samma bild, så ser han Jesus, exakt samma Jesus i exakt samma himmel, men på helt 2 olika sätt. Först så ser han Jesus som lejonet av Juda, och sen så ser han Jesus som ett lamm som har blivit slaktat. Samma himmel, samma situation, samma Jesus, fast fundamentalt olika. Nu är lejonet, det står ju för någonting mäktigt, någonting kraftfullt. Det är inget tamboskap direkt, utan det är ett vilt rovdjur. Nu vet jag liksom grr, power, ett lejon. Och sen så ser han ett lamm. Någonting som kan vara ömkligt, ett tamboskap som lätt kan föras till slakt. Och så säger Johannes att bägge dessa, både lejonet av Juda och det slaktade lammet, representerar en och samma person, nämligen Jesus Kristus. På samma gång ett lejon och på samma gång ett lamm. Och lammet, det är ju en symbol för när Jesus ödmjukar sig. När Jesus på påsken låter de religiösa anklaga honom. När Jesus på påsken låter de romerska soldaterna som ett lamm föra honom till slakt. Utan makt, som avsäger sin makt, utan,
utan att öppna sin mun, utan att göra motstånd. Han bara låter sig ledas fram till ett kors. Lejonet däremot är ju någonting helt annat. Lejonet är ju just en symbol för makt, för styrka. Och alla vi som har sett ett levande lejon, hur många har gjort det här inne? Ja, men alla ni som har sett ett levande lejon, ni förstår ju precis den bilden. Det är så mycket större än vad man först tror. Jag kommer ihåg när jag och min fru, vi var i Kenya. Och så var vi i Nairobi. Och då hörde vi att det fanns en nationalpark som låg precis i utkanten av stan. Där man kunde se djuren och så var liksom skyskraporna i bakgrunden. Vi tänkte det blir perfekt, vi åker dit på förmiddagen. Så vi tog en taxi dit. Men grejen var att sen när vi kom till nationalparken så fortsatte vi med taxin ända in i nationalparken. Och jag funderar på varför. Jag tror att det var för att det var för dyrt att åka med sån här riktig jeep. Och vi hade väl ont om pengar. Så vi åkte runt i den här taxin inne i nationalparken. Med en vanlig taxichaufför som vi hade plockat upp i city. Där sitter hon. Där är taxichauffören. Där är jag. Så vi glider runt här och kollar på zebror och giraffer. Och där ser ni stan i bakgrunden. Och sen vid ett tillfälle så stannar den här taxichauffören bilen. Och så säger han, kom med ut lite. Så vi följer med ut. Och så säger han, titta mot buskarna där borta. Och då, alltså någonting säger mig att det inte är så här det brukar gå till på en safari. Så jag ställer mig, jag och min fru, jämt den här killen och kollar in i buskarna. Och då ser jag ett stort lejon som ligger. Jag tänker, men det är ju i alla fall 50 meter. Alltså jag är ju ändå snabb, de andra vet jag inte om de klarar sig, men... Men ni vet, kvinnor och barn, de får gå först. Och sen så säger han så här bara, men om det är en man, jag bara, ja, då brukar det betyda att det finns honor i närheten. Och jag skulle gissa på att de just nu bara ligger och tittar på oss. Ut starving, sa han. Och då vänder jag mig om och då ser jag tror det är för första gången i mitt liv att min fru springer. Hon gillar inte riktigt att träna. Så jag ser hon springer till bilen och hon är bara borta. Och så står jag med honom och jag tänker, ja, men han vet ju inte, han är en taxichaufför från city. Och vet ni vad som händer? Plötsligt brakar det till. Och så kommer det inte en utan tre honor ur buskagen och tittar mot oss. Och då springer han också. Då inser jag att jag har en del att springa för. Men om den här killen springer, då gäller det. Så jag springer till bilen och då har hon låst bilen. Nej, jag skojar bara. Det hade hon inte. Utan vi sätter oss i bilen och bara andas ut. Vi blev inte lejonmat den dagen. Men någonting säger mig att det inte är så det brukar gå till på safari. Och jag lärde mig någonting den dagen. För det första, lejon är otroligt stora. Särskilt när det inte är ett galler mellan och man inser att det här är bara 50 meter och de springer ganska fort. Och så lärde jag mig att man ska nog inte åka taxi på sin safari. Så ska du till Afrika, skippa taxin. Men så, lejonet. Lejonet är ju ett uttryck för kraft, för styrka. Första gången det framkommer i Bibeln så är det ju lejonet av Juda. Juda är just en av de 12 stammarna hos det israeliska folket. Och en av de stammarna kallas just för ett lejon. Och i första Mosebok så står det så här. Ett ungt lejon är Juda. Du reser upp från ditt byte, min son. Han lägger sig ner och vilar som ett lejon. Ett lejon som ingen vågar störa. Spiran ska förbli hos Juda, härskarstaven i hans hand. En gång ska han motta tribut och folken tvingas till lydnad. Kung David, som är den största kungen i den judiska historien och i Bibeln, han var ju från just Judas stam, precis som Jesus också var. Och det brukar växla lite. Antingen så väljer man i Bibeln att kalla just Juda kung, David, för lejonet. Eller så är det Gud som kallas för lejonet. Och när man läser Bibeln så inser man att de två vanligaste djuren är just lammet och lejonet. Lammet förekommer 100 gånger, lejonet 80, kon 6 gånger. Paddor 9, ja. För ni som är superintresserade av djur. Och när man tittar, det räcker ju att kolla inte bara i Bibelns historia utan i vår historia så är det ju så att lejon har alltid associerats med makt.
Ni vet Kristina, drottning Kristina, hon kallades ju för rätta nordiska lejonet. Det var hennes titel. Johan XIV och sådana här, de hade ju lejon i sina ägor, alltså i trädgården. Så gled det runt lejon. Och när man skulle avbildas på porträtt, då var det ofta tillsammans med ett lejon. Ingen kung, ja, jag har sett i alla fall, sitter bredvid ett lamm. Bä! Utan alla kungar vill associeras med lejonet. Med makten. Men så står det då om Jesus hos Johannes. Att Jesus är både lejonet. Med makt, med styrka, ett rovdjur, någonting vilt. Och han är lammet. Någonting rent, oskuldsfullt, någonting som låter sig ledas till slakt. Och under veckan som har gått har jag tänkt ganska mycket faktiskt på det här. Och hur vi ofta framställer Jesus i våra kyrkor. Hur vi pratar om Jesus. Och min uppfattning är nog att i svensk frikyrklighet, jag kan ha fel, så skulle jag nog säga att det finns en överrepresentation av Jesus som lammet. Alltså det är ofta vi talar om Jesus som någonting ganska ofarligt. Alltså Jesus blir någonting man tar till när man behöver någonting att gråta ut hos. Ni vet, som ett stort gosedjur man har i sängen som man kramar när man är lite rädd. Men sen när man växer upp i söndagsskolan, när man möter verkliga problem, då är det så många som lämnar. För Jesus har ju ingenting med de större utmaningarna att göra. Och Jesus förpassas, jag har tänkt på det faktiskt ganska ofta, till någonting man tar till i krislägen eller som en snuttefilt. Och sen så bara lämnar man den när man inte anser att man behöver den längre. Jesus som lammet. Men när man läser evangelierna, och vi är ju inne i en serie nu, 4 söndagar om evangelierna, så är det så tydligt att Jesus är lammet. Vi kollade på det förra veckan när jag pratade om Matteus evangeliet, hur Jesus möter utsatta, syndare, tullindriva, gång på gång med barmhärtighet och generositet. Men det är så tydligt att Jesus är också ett lejon. Och särskilt tydligt så blir det ett av evangelierna, och det är Markus evangeliet. Inget evangelium är så tydligt med att Jesus är både ett lamm och ett lejon. Du vet, Jesus, när man läser i de andra evangelierna så är det en del prat, det är en del action. Markus är det kortaste evangeliet med mest under, med minst prat, minst predikningar och mest action. Alltså när de första kristna avbildade en symbol för att sätta på framsidan av Markus evangeliet, vet du vilken symbolen blev? Lejonet. För Jesus går liksom fram som ett lejon i Markus evangeliet. Han botar sjuka med vänsterhanden. Direkt efter så driver han ut demoner och kastar in i en svinjord. Sen väcker han upp från de döda. Sen ger han mat till 5000 människor. Gång på gång, 81 gånger så används det grekiska ordet för strax. Strax gick han dit, strax gick han dit, strax gick han dit. Jesus är på gång hela tiden. Han är som ett rytande lejon som går fram i Markus evangeliet. Han är ett lamm, men han är också väldigt tydligt ett lejon. Följ med bara till den här berättelsen. På kvällen samma dag så sa han till dem, låt oss fara över till andra sidan. De lämnade folket och tog honom med sig i båten som han satt i, och andra båtar följde med. Då kom en häftig stormby och vågorna slog in i båten så att den var nära att fyllas. Själv låg han och sov i aktern med huvudet på dynan. De väckte honom och sa, mästare, bryr du dig inte om att vi går under? Han vaknade och hutade åt vinden och sa till sjön, tig, håll tyst. Vinden la sig och det blev alldeles lugnt. Och han sa till dem, varför är ni rädda? Har ni ännu ingen tro? Då greps de av stor fruktan och sa till varandra, vem är han? Till och med vinden och sjön lyder honom. Vad händer i den här berättelsen? Lärjungarna ute åker på Genesarets sjö som ligger
ett par hundra meter under markytan, vilket gör att över bergen kommer ofta stormar ner som sätter dyningar och kan leda till ganska kraftiga stormar på den här lilla sjön. Och i den här kvällen så är det precis det som händer. Och de väcker Jesus och han med ett ord tilltalar stormen och säger tig. Och då står det att stormen stillar omedelbart. Jag vet inte om du har varit ute i någon storm någon gång, men det som händer är att vinden lägger sig men vågorna fortsätter skölja in. Det är det vi surfare älskar. Men i det här fallet så står det på grekiska att när han säger tig så dör vattnet. Det blir spegelblankt direkt. Och när man läser om att lärjungarna ibland bara verkar gå obemärkt förbi vad Jesus gör, så det här tillfället reagerar de direkt. Vem är han? Hur kan en man stilla en storm så att det blir spegelblankt? Och så står det att de faktiskt blir rädda för honom. Och med sig när man läser den här berättelsen ska man ha att stormande vatten, hav, det står ju för kaos i Gamla testamentet. Alltså kaosmakterna, det där som är större, det där stormarna, det som vill kaosa i vårat liv, i vår värld, det som vill dra ner oss under ytan så vi knappt får luft. Det är ju symbolen för kaosande vatten i Gamla testamentet. Så när han kan tilltala kaosmakterna i universum, de makterna som vill förgöra våra liv, den här världen, när han kan säga till dem, tig! Då finns det inget mer för lärjungarna att göra än att nästan bara bli rädda för Jesus. Sen går Jesus vidare bara och så händer följande. Han möter en synagogsföreståndare vars dotter är väldigt, väldigt sjuk och nära döden. Och man märker att han har panik, den här pappan. Som alla ni som är fäder och mödrar vet hur det skulle kännas. Ingen kan hjälpa. Och i judendomen på den här tiden så fanns inte riktigt tanken på en evighet eller att människan skulle fortsätta leva efter döden. Det var ganska oklart. Så var det slut så var det många som tänkte, nu är det slut. Och så är hans lilla flicka sjuk. Och han söker sig fram till Jesus, tar tag i Jesus och säger, du måste komma. Och Jesus säger, ja men jag kommer förbi strax, ni vet. Han kommer strax, så han börjar gå. Men så kommer ju en annan kvinna i vägen. En med blöda sjuka. Hon har varit sjuk i 12 år. Så gör Jesus, ja men direkt så botar han henne. Men det tar lite tid, det blir lite tumult. Så de skickar ju tjänarna till Jesus och säger, du, ni behöver inte störa honom längre. Den här lilla flickan, hon är död. Men Jesus står på sig och säger, nej men jag vill komma ändå. Så han tränger sig nästan in i hemmet. De sitter och sörjer flickan. Han tränger sig in och så händer följande. Han gick in till dem och sa, varför ropar ni och gråter? Flickan är inte död, hon sover. Då skrattade de åt honom, men han körde ut allesammans och tog med sig flickans far och mor och lärjungarna och gick in där hon låg. Så tog han barnets hand och sa, Talita koum. Det betyder, lilla flicka, jag säger dig, res dig, stig upp. Och genast reste sig flickan och gick omkring. Hon var 12 år gammal. De blev utom sig av förvåning, men han förbjöd dem att låta någon veta vad som hänt. Sen sa han åt dem att ge flickan något att äta. Hos Markus, som i inget annat evangelium, så är det så tydligt att Jesus är 100% ett lejon. Han är den som när han har väckt upp någon från det döda säger, du, måste inte hon ha lite att käka nu? Ge henne lite att äta. Minuten innan har han sagt, hon sover inte. Och så har han väckt henne från döden. Han är den som i ena stunden hos Markus förbarmar sig över 5 000 som hungrar. Och i nästa stund så driver han ut demoner rakt in i en svinjord. Så de bara försvinner ner för ett stup. Han är den som ena stunden omfamnar en tullindrivare och nästa blir han så otroligt upprörd så han tar en piska och driver ut affärsmän ur templet. Helt vansinnig. Välter bordstolar. Han bara driver ut dem. Lamm och lejon i samma person.
För två helgen sen så hade vi den här missionskonferensen här, en fantastisk helg då vi firade 100 år av mission. Och då var det en kvinna som var här som heter Ingegerd Roth. Och några av er lyssnade på henne och jag blev väldigt, väldigt tagen av henne. Hon berättade, hon var i 85, en grand old lady, 85 år nu, men en riktig järnlady. Hon berättade om när hon var i 20-årsåldern så utbildade hon sig till sjuksköterska. Och i 50-talet Sverige, några av er var med då, så var könsrollerna ganska satta. Hon förväntades att skaffa familj, jobba på, nu att leva ett vanligt svenssonliv. Men hon upplevde hur Gud kallade henne till någonting helt annat. Så hon lämnade Sverige, hon hade aldrig varit utomlands. Hon lämnade Sverige och for inte till Danmark utan till Kongo på andra sidan jorden. Och Kongo då, det var en kolonialmakt under belgarna, så hon hamnar i några byar där de placerade henne. Och där gick hon fram och så var hon sjuksköterska. Och i de här byarna så födde flickorna ofta barn väldigt, väldigt unga. Vilket gav väldigt svåra förlossningsskador. För de var liksom inte satta tillräckligt i bäcken och så. De var inga kvinnokroppar än. Så hon gjorde allt för att hjälpa till vid födslar, graviditeter, för att rädda livet på mamman och barnet. Och till sin hjälp hade hon en belgisk läkare. Som bodde i en by 4-5 mil därifrån. Så hon fick komma till honom när det var akut och så fick hon säga, hej, kan du följa med mig till den här flickan? Och då sa hon att ofta så svarade han, jag orkar inte. Jag kan inte. Var det helg, var det kväll så var det, fick hon tjata. Och då sa han ofta så här, det är ju bara en svart. Låt det gå som det går. Så hon tjatade, ibland fick hon med honom, ibland inte. Så hon gjorde allt för de här flickorna. Och på helgerna om hon var ledig, vet ni vad hon gjorde då? Då gick hon runt i byarna och predikade i 20-årsåldern. Sen kom kriget till Kongo och hon var tvungen att resa hem. Och hade jag varit hon så hade jag tänkt, perfekt, nu tar jag in på spa för 3 år och bara vila ut. Jag vill dra till Mallorca, du vet, köra så här semesterpastor någonstans. Vet du vad hon gör? Hon tänker, perfekt 5 år, jag utbildar mig till läkare. Så hon börjar läkarlinjen och sen när kriget är slut, då tänker hon, perfekt, nu är jag klar med utbildningen. Då går hon tillbaks till Kongo. Så berättar hon hur hon öppnar en klinik i en skolsal. Hon målar ett eget bord som hon ställer upp och på det bordet så börjar hon operera de här flickorna. Som är trasiga eller så opererar hon andra. Hon bara gör allt hon kan. Och sen stannar hon inte i 2 år utan hon stannar i 30 år i Kongo. Och så pratade jag med henne efteråt och bara tänkte, man, vad driver hon? Och så berättade hon att jag uppfattade när jag var ung, sa hon, att Jesus Kristus kom till mig. Och så sa han att jag ska ta med dig på ett äventyr. Du ska lämna det som är tryggt, men jag ska aldrig lämna dig. Och sen gav hon sitt liv till Kongo. Och så tänkte jag när jag hörde det där är inte bara ett Jesus som är som ett lamm. Vi, så fort man ska åka någonstans, så fort man ska göra någonting, alla kristnas favoritbön är ju, var med mig, låt det gå säkert, låt det gå tryggt. Men hon bad inte om trygghet, utan hon kallades in i någonting helt annat. Och så insåg jag, det där är samma Jesus som också beskyddar mig när jag ber om det. För ett tag sedan här så hade jag förmånen att döpa en man som... kommer från Mellanöstern, från en muslimsk kontext. Och han växte upp som alla gör där, som muslim. Han hade hört om Jesus som en av profeterna, men inte den starka och så vidare. Så berättar han hur han i en dröm får se Jesus. Jesus bara kommer till honom i en dröm. Och så ser han Jesus i en dröm, han vet inte riktigt vad han ska göra med det. Och sen... nästa kväll, vad händer då? Då kommer Jesus igen i en dröm till honom. Och sen tredje kvällen så kommer Jesus igen i en dröm till honom. Och den bilden han får av Jesus, det är han inser, den här Jesus är annorlunda än vad jag har hört. Utifrån min religion. Den här Jesus är större än vad någon annan har sagt. Han vet inte riktigt vad han ska göra med den här Jesus. Men han kan inte släppa tanken på den här stora Jesus.
Så på grund av politiska omständigheter så måste han fly från sitt hemland, hamnar i Stockholm, kliver in i Philadelphia kyrkan, hör en predikan om Jesus och så tänker han, det är ju samma Jesus som jag har drömt om. Kommer till tro och jag får döpa honom. Och så inser jag bara när jag hör Ingegärd Roth som berättar om Kongo, eller när jag hör den här mannen som berättar om hur Jesus mot alla odds, mot alla gränser kliver rakt in i hans sängkammare, talar till honom en dröm, så inser jag att Jesus är ett lamm, men Jesus är också ett lejon. Jesus är en man som kan föra, han är den som kan föra en kvinna från trygghet i Lund rakt ut till byar i Kongo. Han är den som kan komma till en man som är född i en helt fel plats, i en helt annat område, utan att ha möjlighet att nå honom med någon missionär. Så kliver han rakt in i en dröm till honom. Han är den som stillade stormen. Han är den som tog en ung 12-årig flicka och så sa hon sover bara. Stig upp och ge henne någonting att äta. Och så tänker jag så här. Du kanske lever under dina kaosmakter. Kanske sitter du i en båt och det just nu är storm. Vem är Jesus? Han är ett lamm, men han är också ett lejon. Ett ord av Gud in i dina omständigheter, du skulle kunna bli spegelblank. Jag tror det. Om du tänker så här, det är sådana krafter som drar i mig. Det finns en uppståndelsekraft, säger Markus, som kunde väcka en flicka från det döda. Skulle inte han kunna göra dig fri från ett missbruk? Skulle inte han kunna få dig att prioritera andra mer än dig själv? Skulle inte han kunna göra skillnad i ditt liv? Jesus är ett lamm, men han är inte bara ett lamm, han är också ett lejon. Det är så tydligt hos Markus evangeliet. Och jag tänker, om vi inte har med att Jesus är både lamm och lejon, då missar vi någonting om vem Jesus är och vad Jesus kan göra i ditt liv, i den här församlingen och i den här världen. Vi ska få lyssna till en sång nu och sen ska vi få fira nattvard. Jesus, jag tackar dig för att du är både ett lamm och ett lejon. Jag tackar dig för att du är den som kan stilla vilket kaos och vilken storm som helst. Jag tackar dig för att du är den som kunde väcka en flicka från det döda. Som kunde kalla Ingegärd Roth ut ur bekvämlighet. För att det var några som behövde henne. När de gav födelsen, när de skulle ge liv till nya barn i Kongo så behövde de henne. Du är den som kunde komma till en man som aldrig hade hört om dig. I hans drömmar och tala om vem du är. Du är den som kan komma till oss just denna söndag. För du är inte bara ett lamm. Utan du är också mäktig, kraftfull och stark som ett lejon. Amen.